Man kanske tror att en elmotor är en elmotor, men det finns jättestora tekniska skillnader och utvecklingen går väldigt snabbt. Vi har pratat med Christian von Koenigsegg om framtidens elmotorer. Elmotorer kan man ju tycka är jättetråkiga, för de har inte samma karaktär, upplever man. Alltså de ger effekten på en gång, men det är inte, jag känner den här elmotorn kommer från det här företaget, de gör så här, jag har den här emotionella känslan, jag får ju effekten på en gång, men inte så här, en sån här elmotor vill jag ha. Alltså, i varje fall än så länge är det svårt att känna skillnad, och det blir mer nyanserat än mellan en rak 6 eller en V8 eller en V12. De flesta som är bilintresserade upplever ju en ganska stor skillnad. Exakt. På de här olika. En boxermotor, boxer 6, boxer 4 är rätt kul, en boxer 12, wow vad häftigt. Ja. Liksom. Så det finns, och det har ju mycket att göra med att vi har vuxit upp med det här och erfarenheten av det, och att skillnaderna är relativt tydliga. Just det. Det här blir mycket mer nyanserat. Ja. Och det kommer nog inte bli att vi uppfattar skillnaderna överhuvudtaget på det sätt som vi har gjort med förbränningsmotorer. Sen kan jag ju tycka att det är fantastiskt roligt när man håller på att utveckla de här motorerna och vad det finns för skillnader. För det finns en massa olika lösningar som tävlar mot varandra och som vi fortfarande inte vet vad som är bäst. Och när man börjar titta på helhetsbilden igen, som jag sa, med invertrar och växellådor, så är inte svaret tydligt. För att det som inte ser bäst ut på pappret som motor blir bättre när du blandar ihop det med växellådan och invertern än den motor som ser bara bra ut på pappret. Och sen finns det olika vägar här. Så det kommer finnas massa olika lösningar som skiljer mycket åt och som kommer ge olika karaktär till bilarna, men inte lika tydlig skillnad som förbränningsmotor med olika typer av växel. Men vilka tekniska huvudspår finns det på elmotorer? Om du ska ha en snabbkurs här för oss. Ja, lite kortfattat då kan man säga så här, att trenden går mot mindre motorer som varvar högre för att få ut då, du har lägre vridmoment i motorn, men du får ut effekt via varvtal, och sen växlar du ner det via en växellåda som har en ganska kraftig nedväxling då. Och sen kan du gå på ett annat spår där du har en motor med ett lägre varvtal. Vad är högt varvtal? Är det 12 000 eller 18 000? I högt idag är väl 20-25 000 kanske. Normalt är väl 12-15 kanske. Någonting sånt där. Sen har du andra typer av motorer som vi jobbar lite mer med. Som är mer lågvarviga, har inbyggt mer vridmoment. Som gör att växellådan blir betydligt enklare. Och du har mindre utväxling. Så att om du förändrar ditt varvtal mindre i växellåda, så har du mindre förluster. Så det du kan säga, det som ser att det blir lite större och tyngre för att den har lägre varvtal och mer vridmoment, så kan du ha en mycket smidigare växellåda, och sen kan du ha en annan typ av inverterteknologi som har ett annat fokus än varvtal, som har vissa fördelar för effektivitet, och det har med kylsystem och grejer att göra. Så det finns de här olika vägarna att gå helt enkelt. Och vi väljer ju att gå lite mot trenden, som vi har gjort med andra saker, för att se någon typ av helhetsfördel, tror vi då. Och det spännande med de elmotorerna som vi utvecklar är att de har lite lägre varvtal och mer vridmoment, är att helt plötsligt så blir de väldigt intressanta att sätta i en båtmotor, i en V12 typ av, inte flygplan, men då vertical take-off-grejer och andra applikationer där du kan kanske till och med ha direktdrift utan växellådan alls. Det måste vara idealet, eller? Ja, men det är det ju. Ja. Om du kan undvika växellådan är det fantastiskt. Så att, annat än att elmotorn blir väldigt tung och klumpig i förhållande. Så det gäller att hitta den här balansen då, och applikationerna där det passar. Så vi siktar in oss på liksom en extrem lösning med invertrar, batterier, motor som kräver lite mindre utväxling eller ingen utväxling alls, för ändamål som inte direkt har med den traditionella bilindustrin, extrema sportbilar, marin och aerospace. Det finns ju massa olika typer av elmotorer. Kan du ge dem en crash course? Vilka skillnader finns det? Vilken tekniska skillnad finns det just nu? Och vad ger det här för mig? Precis. Man kan säga att biltillverkarna eller hela elmotorindustrin har väl egentligen gått
till att ha någon form av permanent magnetslösningar för att du får högre effekttäthet framförallt och en effektivare motor än att inte ha magneter så att säga. Nackdelen med magneterna är ju att det är ju så kallade rare earth metals, så det är ju lite kontroversiella material och går bara att hitta på vissa ställen på planeten. Så man vill ju inte ha för mycket av det. Men det alla i princip har gått till idag. Och av de anledningar jag beskrev. Men det som är spännande är att det börjar komma upp material nu som inte kanske kräver rare earth. Så att det är ju förhoppningen i alla fall att man ska kunna gå ifrån det men ändå ha permanent magnetmotorer. Sen är det ju då olika topologier. Du har radial flux, axial flux och andra lösningar. Vad innebär det? Ja, det är lite hur man placerar statorn och kan vi säga, rotorn och magneterna i förhållande till varandra. Vilken layout, om det är en pannkaksmotor eller mer som en korv, om man säger så. Och de här har olika egenskaper i form av att vissa motorer då, de lite mindre diametrarna och lite längre, de kan ha ett högre varvtal och på grund av varvtalet få ut mer effekt. Men på grund av att diametern är mindre så får du ut mindre vridmoment. Det är liksom en mindre hävstång till rotorn. Och den högre diametern som har större hävstång ger mer vrid men kan då inte ha lika högt varvtal. För att periferihastigheten blir väldigt hög och det blir svårt för invertern och du får centrifugalkrafter och andra saker som påverkar. Men bägge topologierna har för- och nackdelar. Och ett lägre varvtal och ett högre vridmoment gör att du kan ha en enklare växellåda till en bil då, till exempel. Ja, det vill man väl ha. Ja, en liten lätt motor med högt varvtal och lågt vridmoment kan ha mer komplicerad växellåda med då lite högre förluster och högre kostnad, men motorn i sig blev lättare och mindre. Så det är ge och ta. Tror vi kommer få se sportbilar som har sexväxlat och sådär? Jag skulle säga, om du har något manuellt är det ju bara den emotionella sidan. Exakt. Men absolut, utväxling är ju fördelar. Man har inte gjort det idag för det har gått att klara sig utan det. Men om du vill ha maximal energibesparing så att du kan ligga i det optimala varvtalet även kanske i högre fart om man nu tänker autobahn eller något sånt där. Eller maximal prestanda i förhållande till vikt så är en utväxling fortfarande bra. Porsche har ju 2 växlar och Precis, så vidare. så det finns ju. Och du kan ha ännu fler. Du kan ha ännu mindre motor, ännu fler växlar och så vidare. Det är en prioriteringsfråga. Dock så har ju elmotorn ett mycket större spann och jobba inom en förbränningsmotor. Så det behöver ju inte alls lika många eller kanske i vissa fall ingen växel alls. Du har kopplingar och annat också. Så. Vi jobbar ju för Gemeran och för att börja med Regeran där vi jobbar med samarbetspartner så nu har vi gjort helt själv egenutveckling i våra Gemera-motorer. Då jobbar vi mer med de här lite mer pannkaksliknande högre motorerna med mer vridmoment för att ha enklare utväxling, bättre paketering i våra bilar. Men att vi även ser framför oss att vi kan använda den här teknologin till ändamål där man kanske inte vill ha någon växellåda alls. Och där man behöver mer vridmoment som till exempel marint bruk eller aerospace och vertikala take-off farkoster och sånt. Och det passar också i volym och kostnad med den här extrema teknologin vi tar fram som är med någonstans mellan aerospace, military grade mer än automotivt. Så vi går lite ett annat spår då än den traditionella bilindustrin. Kan jag säga. Vad är det du jagar? Jagar du värmetålighet eller jagar du vikt? Allt. Eller jagar du effekt? Eller... Allt. Det finns alltså, till och med jag menar, energi, att vara energisnål ger ju prestanda för då kan du ha ett mindre batteri. Absolut. Så energisnål betyder prestanda. Men hur mycket kan en elmotor bli energisnålare än man är idag? Om vi tittar på kanske tillbaka 15 år, då var det elmotorer kom från industrin, kanske från gaffeltruckar och så vidare. Sen så kom de in i bilarna. När du läser specifikationen på elmotor så är det 92% effektiv står det till exempel på någon spec sheet på en elmotor. Ja, exakt vid den lastpunkten, exakt vid det varvtalet. Ligger du lite fel och när du ska ha ett spann så går det ju ner på helt andra nivåer. Och när man säger 92% för en elmotor till exempel så är det bara elmotorn i sig själv. Sen har du förluster i invertern, sen har du förluster i batteriet, den kemiska processen, så har du förluster när du ska ladda batteriet, så har du förluster när du ska få elen till laddstationen och så vidare. Så det är otroligt lurigt att titta på de här siffrorna på hur effektiv du är när det gäller el. Men om du har kraftkällan som genererar elen
50 mil bort. Och så ska du transportera det på elnätet och sen ska du konvertera det till olika volttal och sen AC och DC och in och ut ur kemin ur cellerna, in och ut ur invertern, in i batteriet och ner på hjulet. Så i många fall är det säkert inte särskilt mycket effektivare än en förbränningsmotor där du har så att säga, fraktat energin på ett mycket effektivare sätt med mycket mindre konvertering. I en tanke någonstans från... Precis, men det är fortfarande värt om man gör det på rätt sätt. Men man ska inte luras av att en elmotor har 92% effektivitet och så tror man att det är det man får ut av elen när den produceras i någon typ av någon älv i Norrland och fraktas ner i sin helhet så att säga. Jag tror Henrik Grens har 75% effektivitet på en elbil. Ja, då är man nog glad. Ja, då är jag glad. Ja. Ja. Och han sa typ 35% på 25% på en bensinbil. Ja. Det är mycket värme och det är Jag mycket... tittar i Formel 1 idag så är de uppe i 50%. Det är de? Ja. Så, och jag skulle säga 75 är nog lite önsketänkande. Berätta om en elmotor i Formel 1. Vad gör de som inte gör i en vanlig Volvos elbil? Det handlar ju om ännu högre varvtal. Nu har ju Tesla på sin Plaid-motor gått in och lindat med kolfiber på rotorn för att hålla ihop den på höga varvtal. Det har ju Formel 1 gjort länge. Man ska orka med det, annars går den sönder. Den sprängs isär. För kan du få högre varvtal då kan du få ut mer effekt ur en mindre motor utan att den sprängs. Så det är liksom Formel 1-teknologi. Tittar du på sånt också förstås då? Absolut. Ja. Fast vi har ju någon annan så kallad topologi där vi inte siktar på högt varvtal utan siktar på högt vridmoment för att få de andra fördelarna. Då. Just det. Men det här, kan vi få ner energiförbrukningen på elmotorerna mycket från idag tycker du? Tror du? Mycket är fel ord, men om vi säger de här höga procenttalen som redan finns, att man kan sprida ut över ett större register på motorn som gör att det blir bättre. Men det är mycket fel ord. Säg att den dåliga punkten är värsta punkten är 50-60% så kan du få den till 70% så kan du få bästa punkten från 92 till 93-94 kanske. Så det kan bli lite bättre och så kan det bli lite mindre och lite lättare och lite billigare att tillverka och inte använda lika känsliga metaller i magneterna och produktionsprocessen är fortfarande inte helt optimerad när det gäller windings och sådana här saker. Mängden koppar är dyrt, kan man byta ut till aluminium istället, det är lite sämre men det blir lättare, det är en fördel. Ja, det finns mycket att jobba på. Men om vi ser framåt, om jag köper en premiumbil, kommer den kanske ha en elmotorer som är 10% mer energieffektiva än om man köper en billig elbil? Tror du? Ja, rimligtvis ja. Därför det kommer ju med ett pris att förbättra. Absolut. Och om man ska sälja en billig bil, man kan ta befintlig teknologi och framförallt tumma lite på effektivitet och prestanda. Låg utvecklingskostnad, låg materialkostnad. Alltså rimligtvis borde det bli så. Du sa att batterierna blir ungefär 5% mer effektiva och 5% billigare typ nästan varje år. Ja. Har vi någon samma kurva på elmotorer? Det har jag inte någon tydlig bild på, men det tror jag inte riktigt. Nej. Men det sker ju förbättringar, absolut. Det kommer vara skillnad för Volvo till exempel, de ska ta fram egna elmotorer. Och alla BMW ska ju bygga sina egna motorer. Hittills har man bara köpt in det som har funnits. Just det, precis. Så nej, men jag tror att det är liknande ska vi säga, siffror, fast det är inte lika tydligt. Nej. Det är inte lika lätt att få statistik på det. Nej. Men kommer vi se som konsument, okej, jag köper den här för den här är bättre motorer? Det tror jag inte riktigt. Nej. Utan man kommer titta på kostnad, vi pratar vanliga bilar. Ja. Kostnad, praktikalitet, range, kvalitet. Inte så mycket att det är den här elmotorteknologin, annat än att det kommer något revolutionerande som blir känt, som man vill ha, som gör stor skillnad. Men jag tror inte riktigt att det kommer vara så tydligt. Sen vanliga bilar i sig självt då kommer ju mer och mer förändras i hur de ser ut och hur de används ju mer autonomi vi får in i systemet så att säga. Och det privata ägandet kommer ju förändras. När man inte kör själv så kommer ju önskan om effekt och prestandan blir något helt annat. Det blir nästan något du inte vill ha alls. Om du inte sitter och kör, utan då vill jag att det ska vara lugnt och fint och komma fram säkert. Liksom bara. Högt moment och inte så mycket effekt. Bara. Precis. Lugnt. Ja, lugnt. Så den här bilden kommer ju förändras. Samtidigt som teknologin går fram så kommer ju behovet och önskemålet vara helt annorlunda. När det gäller vanliga fordon om man säger så. Men i din värld, kommer du göra elmotorer som känns annorlunda än
Rimax elmotorer. Att Koenigsegg-motorerna, de är ju så här för jag känner någonting annat. Vibrationer eller vad de är för någonting. Någon karaktär. Går det att bygga en karaktär? Men det skulle jag nog säga, ja. Det skulle jag säga. I form av ett annat fokus. Och jag vill inte gå in och säga för mycket detaljer på vad skillnaden är. Men ja, jag skulle säga att det kan vara en viss skillnad. Härligt. Blir det mer utväxlingar som sagt i bilarna? Bland annat. Vi har en massa hus för oss. Så jag inte kan gå in på så mycket. Okej. Ja, men elmotorerna de har utvecklats och de fortsätter utvecklas. Är det någonting som man ska tänka på när man köper elbil vad gäller motorer? Kommer det bli fler eller kommer det bli en motor varje jul? Jag skulle säga att konsumenten behöver nog inte tänka så mycket på det. För det är inte något stort problem. Det är inte att de går sönder mer eller mindre. Utan det är helhetsbilden man ska titta på. Gillar du varumärket, gillar du bilen, får du den rangen du vill ha. Batteriet miljövänligt producerat och ger det du vill och håller länge. Det är de här aspekterna mer än vilken exakt kemi eller teknologi och så vidare. Just det. Och sista frågan om motorer då. Du har ju byggt jättemycket, du har ju hållit på med din V8, jag vet inte hur många år. Ja. Och sen kommer in de här elmotorerna. Hur känns det? Alltså de här... på reran har vi ju fusat ihop elmotor och V8 och det är ju superhäftigt. Ja. Det är ju nästan, just idag känns ju det som en fantastiskt rolig lösning. Och sen lilla T-cylindern också. Den är ju superhäftigt, ett litet kraftpaket. Ja. Och där tittar man, om vi säger en 600 hästkrafters elmotor är ju, vad ska jag säga, den väger väl knappt hälften och är ungefär hälften så stor. Men sen så ska du ha inverter och batteri och så vidare. Nu måste vi ha såklart någon form av växellåda, bensintank och avgassystem också. Men det häftiga med den är att utrymmesmässigt så tar den inte mer plats än motsvarande 600 hästkrafter el. Men vikten är ju otroligt mycket lägre då i och med att bensintanken väger så mycket mindre än batterierna. Så det liksom storleksmässigt, det är första gången jag tror man kan liksom säga effekttätheten är lika hög per kvadratkubikdecimeter. Precis, med förbränning som el. Det har aldrig skett förut. Så det gör den ju superhäftig. Och sen kan du ju då köra på vätgas eller alkohol eller butanol eller någonting. Och så har vi ju partikelfilter och allting. Och på låga miltal blir det kanske till och med renare än en elbil. Så det är en häftig utmaning till det traditionella spåret som numera är el. Och hade man sagt det för 5 år sedan, vadå det vanliga spåret är el, men så är det ju idag. Och det här att man inte låter, kommer den fortsätta vara helt tysta? Eller kommer man liksom plocka upp ljud från motorerna tror du, framöver och så här, så att du känner att pulserna eller vad det är för någonting? Alltså ett behagligt ljud är ju ingen nackdel. Kanske ens en gång. I alla fall inte en sportbil. Och det finns ju, vilken bil var det nu jag hörde? Porsche har ju en del intressanta hittepåljud. Jag tror även den här Pininfarinen har lite hittepåljud. Och, många har det, BMW och... Ja, och det är väl ett sätt för att få lite mer känsla. Det känns ju lite sådär, men det kanske är vägen fram. Men skulle du kunna stoppa i konstgjort ljud i din bil? Nej, det känns inte rätt. Nej. Det som låter ska låta, det som inte låter ska inte låta. Vad går gränsen till att du sätter på dig VR-glasögon och kör tv-spel istället? Liksom? Jag vet inte, det känns inte... Jag kanske ändrar mig, men just idag känns det inte så roligt. Jag har inte frågat det. Vad är kostnaden på att bygga en förbränningsmotor mot en elmotor? Om du ska ge sig vid 200 hästar? Jag kan ju bara referera till min lågvolym som jag känner till väl här då. Och det är otroligt mycket högre kostnad med förbränningsmotorn. Är det gånger 15 eller? Nej, det är det väl inte. Men det är 2,5 kanske. 2,5? I massproduktion vet jag inte. Tror jag kanske inte det är så mycket dyrare. Jag menar, historiskt sett har det ansett vara billigare med förbränningsmotor. Nu idag vet jag inte. Det korsas väl över så småningom. Men inte tillverkning av själva motorn? Ja. Det skulle jag tro. Okay. Beroende på metallerna då? Ja, precis. Alltså det är svårt. Blir det brist på material så blir det ju dyrare igen. Så att, men fundamentalt är det ju enklare. Men de här rare earth-metallerna och koppar är ju dyrt. Så. Och kemin i cellerna är inte helt gratis. Nej. Så det kommer gå lite vågor upp och ner. Det börjar bli lite mer paritet i kostnad, ska jag säga. Ja, men då tittar vi framåt på att se vad som händer.
med elmotorerna. Men de kommer bli bättre i alla fall och energieffektivare och förmodligen billigare också. Konstigt vore det annars. Ja, ja då så. Tack.